Läsning ger ett eller annat. Alltså. För kanske gav det mig bara vitan och det ger då just en inspiration. Jag heter Jon Rasmussen, 33 år, cyklar som skipare i Norrborg. Har vi kört allt med liv och jag cyklar cirka hälften av åren, 140 år. Kvar för jag får fruvakt så läser jag en löte. Jag läser Bibeln så jag kan det. Läser allt jag synter. Kanske av vi i coacherna eller och som är vakten tulja fruvakten så läser jag. Kanske mer frier här än hemma. Och det följer själv också det. Jag läser inte Jörgensen där hemma så syns ju och för sån kvällarna så läser jag lite. Men ombord så läser jag alltid. Jag minns vi var vi Polar här och avlösare i Einolhems. Bad man nutcher och här står en bokakassa så det finns ju från Real och Luxor med. Jag läser alltid med turen över ombord. Vi var ombord i Trujavik. Jag läser hela året. Och det var orörst. Och annan hade jag ute. Jag rände angående minnen en timme annan gång där. Och jag läser mest som att ha tøyna. Det är för tøyna gänga sin lattare till att ränna ombord under ränneband. En timme, gå en timme annan gång där. Man ska välja timme då. Men det är tøyna gänga näck shottar. Och det är ju något. Det är böckerna som har inspirerat mig mest. Det är Luftsöven av Billy Graham och Luftsöven av Nelson Mandela. Vi fiskar i Sydafrika från 8 fors, häst i 8 fors, det var i 52. Och det var den mest intressanta tøyen i Sydafrika. Så vi upplevde det oss inte när så tøyena, Nelson Mandela blev läslaten och sånt. Helt omedligt inspirerande bok. Och det läser jag kanske att jag är själv som skipare, lojare, och får kanske inspiration av det kanske, jag vet inte. Det kan hinna som arbetssamhämmare med om det är hjälpligt, det vet jag inte.